Det är lite kallt åt honom. Chopp. Den är ju jättebred. Ja, och den är en väldigt hard sadel så man åker rätt av också. Hallå, hallå. Hallå, Hur är läget? det är skapligt. Ja, vad heter du då? Ove Persson, kallas för Pompen. Pompen. Pompen, ja. Var kommer det ifrån? Grannen till mig hade en bror som också hette Ove och han kallade honom för Pompen. Så då blev jag Lillpompen. Men senare Pompen då, så att det började mina kompisar kalla mig när jag var liten då, så då hängde det i. Du gillar motorcyklar, säger jag. Jag gillar motorcyklar och allting som rör sig med motor på, kan man säga. En riktig motornörd då kanske? Ja, absolut. Men jag har ju samlat länge och nästan alla hojar här har jag väl åkt på, tävlat på eller använt i varje fall på något sätt. Ja, vad tävlar du då? Tävlar i enduro och motocross, veterancross mest då. Och så tycker jag om att skruva på dem och försöka få dem att fungera så bra som möjligt så att det är bra att tävla på helt enkelt. För det är lite speciellt då med de gamla cyklarna, det är inte bara att köpa en och vara med och åka utan den måste optimeras på många sätt för att den ska funka riktigt bra på en modern crossbana. På mina är det upp till 74 de flesta, men sen finns det ju de också som är nyare som Husqvarnan där, det är ju en Twin Shock, den går upp till 84 och Kagiverna där, de är upp till 80-90 till och med. Så det är lite olika klasser, så ibland kör man flera klasser med olika årsmodeller då, så att säga. Men är det många som kör som är veteran? Ja, förhållandevis är det väl ganska många ändå. Ett 100-tal på en tävling i alla fall. Det är så pass alltså? Ja, i Linköping har vi en stor tävling varje år och där är väl kanske 400 tävlare. Väldigt stort intresse hos folk som skruvar och gör ordning. Sen åker de kanske inte att tävla så mycket utan det är ett stort intresse. De har väl kört cross eller varit intresserade av cross. Jag känner hemskt mycket folk som har många motorcyklar som ändå inte kanske åker på dem. Det händer att jag tar de här gamla cyklarna med mig till en crossbana och när det är en vanlig träning då lyckas faktiskt spöa någon med modern cykel och det är riktigt roligt. Ja, du hade någonting här precis vid fötterna som... Ja, just det. Det är ingen veterancross. Nej, det är det inte. Jag har ju varit hos Ingemar tidigare och han hade ju en Saab-moped. Men det här är ju någonting liknande. Det är gjort av 4 stycken folkvagnsskärmar då. Jag håller på att renovera en folkvagn och då tog jag de gamla skärmarna och tänkte göra något roligt av det. Så kapade jag tur dem och knackade till lite. Byggde en liten biken under och voilà. Och så jag visste inte riktigt hur jag skulle måla den och vad jag skulle göra på den för någonting. Så jag målade den som ett gammalt flygplan då. Gjorde lite det stuket på alltihopa då. Och så hittade jag på en flyghjälm. Den måste jag ha tänkte jag för den passar ju bra till det här konceptet då. Så har du lackat den med då eller? Den är också lackat och gjort ordning urtikaler och sånt då till. Får vi säga det på film också. Vi plockar ut lite grejer här så att man får se dem. Det är lite mörkt här inne. Den här gör sig också lite bättre faktiskt i solljus. Men vem bygger en flakmoppe med avhängstyre? Jo, det där styret köpte jag egentligen till en annan grej. Och jag skulle inte ha så högt styre, men det var enda styre de hade. Jag skickade det för att se. Och så har jag haft det liggande och sen när jag skulle börja med den här tänkte jag, ja men fan då får det bli det där styret. Så jag har ju kapat ner originalstyrstolpen om man säger så. Och satt på en annan tank och sänkt alltihopa, för annars så skulle det bli alldeles för högt. Och bakskärmen där, den är egentligen en framskärm till en Kresen 2000. Som jag har kapat på mitten och tryckt ihop då för att få plats i svingramen där då. Det finns inte ett rör eller någonting som inte har bytt ut eller kapat i eller böjt eller någonting så att den är ju lika mycket mindre än en vanlig packmoped. Det var härlig färg på den. Ja, det är mandarin heter den candyfärg som jag målar. Navkapslarna där, de köpte jag en gång på 80-talet i USA på en sån här loppmarknad typ. Jag tänkte att det var lite fränt, det kan man kanske göra något kul av någon gång. Så de har legat på hyllan nu och sen när jag var på byggaren och tänkte undrar om de där kapslarna passar i hjulen där. Ja de passar precis. Så då fick skapelsen heta Little Dude då. Och det passar ju bra i och med att jag har förminskat den lite. Och motorn är en automat, tvåväxlad automat med elstart. Det sitter på de här invalidmopederna. Ja, just det. Sitter den på. Jag vet inte om jag har ström i den här, men vi...
Ja, det gick ju. Men det här åker man väl bra på? Ja, det funkar faktiskt. Jag försökte leta länge efter framskärmar som skulle passa, men det fanns ju ingenting, så att då byggde jag ett engelskt hjul och rullade till dem själv då liksom. Vänta, byggde du ett engelskt hjul? Ja, så jag byggde ett engelskt hjul och lärde mig hur man ska göra. Så tog jag en aluminiumplåt från jobbet, så det är egentligen skyltaluminium, så är väl inte riktigt rätt kanske för, men ja, jag tänkte det får duga. Men har du köpt på dig gamla mopeder och motorcyklar genom åren? Ja, det började väl egentligen när jag var jätteliten. Alla killarna som det i byn, de flesta var äldre än mig. När de fick bil så då gav de mig allting som de hade egentligen. Mopeder på den tiden var liksom ointressant nästan. Så grannen hade en smedja, vi bodde då i en by som jag fick vara i. Så att jag fyllde den där smedjan från golv till tak med, ja det var allt möjligt. Jag tror jag hade 3 packmopeder. Så jag kunde gå dit och så kunde jag ta ett par hjul, ta en ram och så tog jag motor och så gick jag hem och sen hade jag lärt mig svetsa väldigt tidigt. Så ja, då byggde man en minibike eller någonting sånt där. Så jag har mycket kort på sånt som jag byggde på den tiden. Men hur föddes idén till den här då? Ja, det var faktiskt någon bild på nätet som jag såg när de hade byggt något liknande. Och då tänkte jag så, det där var ju ball. Det blir ju lite brett om man ska ha rätt form på skärmarna liksom. Annars så blir de lite toppiga så att säga. Och sen lär du ju ha med, om du ska ha med lyktan precis fram, så får du ju den där formen den får så att säga. Hur lång tid tog den här att bygga då? Ja, det tog några månader, ett halvår drygt. Ja, kanske lite mer om man. Det är inte hela tiden man kan hålla på så att. Och det mesta är sånt där gammalt som jag tagit hemifrån som jag styr, det var något gammalt rostigt styr. Ja men det målar där då. Baklyktan det är ju ett original folkvagn från 50-talet. Den fick jag också bygga om, eller den sitter ju på snedden på en originalbil så att säga. Så då fick jag ju svetsa i en liten kant runt då, så att den skulle hamna mitten bak där då. Tänkte, ska jag göra som en amerikansk bombplan eller engelsk, men då tyckte jag, svenskt, varför inte? Det fick han heta SE och 61 är jag född så. Och folkvagnen som skärmarna kommer från är från 61 också så att det passar bra. Varning, katapult. Ja, precis. Max 90 kilo. Funderar lite vad jag skulle hitta på att skriva då. Sen har det ju bensin där också vad man ska... Enbart blåbärssoppa. Ja. Det är jätteroligt. Och sen växelspaken där är ju up and down. Ska vi se om det vill sig där nu då. Jag gjorde ljuddämparen själv också för att få lite sound på den. Ja. Så det är en lite speciell tanke bakom det också faktiskt. Det är lite kallt. Det är lite kallt åt den. Chopp. Den är ju jättebred. Ja, och den är väldigt hard sadel så man åker rätt av också. Ja, den går att åka på. Det sitter ju en 70 kubiks Lifan-motor på den. Ramen är ju lite från en Monkey Bike Honda då. Jag kom på, jag hade en sån liggande. Då passade en sån här Lifan-motor direkt i och tänkte fan då slipper jag på att bygga. Du ser det är ganska tajt framhjulet där och bakhjulet också liksom för att få en in under. Ja, det var inte många millimeter här emellan. Nej, det är så. Just då tanken den satte jag ju bak och fram då för att den ska stämma med själva formen på skärmarna och så liksom. Och sen är det ju tanken att man ska kunna ta av den här ganska lätt ändå förhållandevis. Så det är inte så många skruv man behöver. Man tar bort sadeln och styret och kopplar från elen så är det inte många skruvar för att bara lyfta av själva karossen. Då. Så det är också ett tanke hur fan får jag till det. Och sen ljuddämparen då som jag fick göra ut speciellt för att kunna få den att passa och ja, ha lite volym så att den lät lite roligt också. Sen är det ju elstarter som sagt var, det är ju lite förutsättning för det är svårt att få ut en kick någonstans på den här verksamheten. Jag vet inte hur fort den går för att jag har aldrig torats prova. Jaha, vad är det här för någonting då? Det här är en moped som jag byggde mitten på 90-talet åt en av mina döttrar. Det är egentligen en Casal i grunden. Själva hjulen och motorn, luftburken. Ramen är från en sån gammal rödmyra eller svartkvarna och framgaffeln det är väl förlängning av originalgaffeln till den här Casalen då. Det här sissubaren det är en gammal sopställning som jag hade hemma på gården. Och sadeln knackade också till lite och gjorde då. Så den här hade väl hon åkte på när hon var 15 år då. Så att, och sen tog jag med till Jönköping till Elmia va? Elmia.
Och ställde ut den där för jag var där och visade lite motivlackering. Och då råkade jag vinna det är första pris i Showbike 1996. Custom Motor Show. Vad roligt. Ja, jag blev förvånad. Jag var inte ens nere på prisutdelningen för jag hade väl ingen där hämtat tänkte jag. Men du hade någon motivlack på tanken såg jag här. Ja. Är det sån här grejer du gör också? Ja, precis. Det är mest sånt där skrot som man haft hemma liggande på gården som den är byggd av den här också. Så att det är lite roligt för att tvåa i den här klassen kom Gold Viking, en Honda Guldvinge som var påkostad 400 000, vilket var ganska mycket på den tiden. Ja, så kom jag med ett hopplock som lite skrot och så råkade jag få första priset. Så han var inte så glad tror jag. Men det var väl så här man kanske byggde då 96? Var det här stuket på resten eller stack det ut? Det fanns nog en del som gjorde en liknande bygge faktiskt. Det gjorde det, men hemikring var det väl inte så många som kanske höll på med sånt. Det är kul att den är kvar och i liksom samma skick. Liksom så. Och att den är brukad också? Ja, visst. Det här är ju en Husqvarna Rödmyra då, från 50 som jag har förädlat lite kan vi säga. Den är ju inte original till alla. Färgen är inte exakt original och inte randningen och sånt heller utan jag ville ha en eget stil på. Så det här, jag köpte en massa delar utav en för länge sedan och sen gruvade ihop det jag hittade på då så man skulle få lite lagom bobberstuk på. Ja, den är registrerad och besiktad då. Vad heter den här då? Wildfire? Brandstation, så den första som jag byggde om den hette väl... Vad fan hette den där? Gå och titta. Den hette Fire Chief, så var det. För då fick den där heta Wildfire bara för att jag skulle ha någon liten anknytning med att den är byggd i brandstationen. Och dekalerna och sånt där har jag gjort själv också naturligtvis. Och så byggde jag om till broms på höger sida i och med att original sitter broms på vänster sida på de här. Men det är lite jobbigt för en annan som är van att ha det på höger sida. Så. Hur många cyklar har du byggt egentligen? Jag vet inte. Jag har ju inte alla kvar. Jag har skrivit upp allting jag har köpt och sålt faktiskt för skojs skull och så här sedan jag var liten. Och jag har då haft 200 bilar i varje fall. Helskott. Och motorcyklar vet jag inte men jag skulle inte förvåna om det är någon sånt liknande. Man la någon sån här böjelse. Hörru, vi går in och tittar på resten. Det är en blandning av mopeder och motorcyklar här inne alltså. Ja, den här köpte jag för 300 utav en kille. Då såg han väl inte riktigt ut så här. Nej. Så, men den gjorde jag ordning åt min flickvän, så den har hon och åker på när vi är ute och leker lite då. Och jag brukar ha Cresen 2000, den tycker jag är trevlig. Vad är det som står längst till höger? Det är en Corona. Det är bra i de här tiderna. Ja, bra namn. Husqvarna Corona. Med Loranga-burk på. Ja, den där har jag precis fått in i samlingarna så att säga. Jag har inte hunnit gjort något åt den där ändå. Men den är lite udda, den där också. De gjorde väl inte så många, jag tror den gjordes på ett par år eller någonting sånt där. Det är lite svårsålt om man säger att den heter Corona. Ja, det är ingen som vill ha Corona. Alltså, när jag köpte den så satte jag in det på nu har jag också fått Corona. Så. Ja, det gav ju en del reaktioner. Det är en kromstockholmare då. Och den här, det var egentligen bara en ram som jag var bort och köpte av en som jag känner här i byn då. En rostig ram. Jag tror svingen var med, annars så var det nog inget annat än ramen. Så det har jag väl också byggt ihop av mycket delar som jag haft och mycket andra delar som jag försökt få tag i naturligtvis. Det är också en Candy-färg på den här, jag kommer inte ihåg vad den hette. Men. Sen har vi, där inne har du en Honda Guldvinge från 1975. Det är den första Guldvingen som första årsmodellen om vi säger så. Och den där har gått 1000 mil bara. Oj! Och de där brukar ju kunna gå 25 000 mil ungefär, så att det finns mycket kvar i den där. Den har stått avställd sedan 89 när jag köpte den. Hur är en sån här att åka på då? Det är 86 hästar så att den är ganska rask faktiskt. Men den är skön att åka på, den är skön att skjutsa på så här, man sitter bra och ja, en trevlig cykel. Sen väghållning är väl ingenting man åker jättefort med, men den är en trevlig båge. Här har vi lite hopplock av delar eller? Ja, den där Monarken i mitten där, den köpte min syster 73 och hon tävlade lite på den. Sen tävlat jag på den då på slutet på 70-talet lite och sen har den varit kvar i familjen bara. Så den är orörd egentligen sedan vi köpte den. Läpparna, den syns, den har ju levt sitt liv den här. Ja, och inte bara det. Du kan tänka dig förr. Det var ett krav alltså att det skulle vara en sån här reggskylt på. Och du kan ju tänka dig hur länge den satt kvar när man var i skogen och åkte. Det är lite skillnad mot dagens. Så man fick ju vikan runt skärmen för att man skulle få honom kvar någorlunda. Team Monark Maffian Falun. Ja, det är MC Hansson i Falun
sålde de väldigt många av de där monarkerna. Och det var väl de som gjorde den där dekalen. Jag jobbade på MC Jansson som mekaniker på 70-talet. Det var väl en av Sveriges näst största MC-handlare på 70-talet. Det finns tyvärr inte kvar längre. Men... Det var lätt att bränna sig på de här ljuddämparna, eller? Ja, och den är i vägen också när man ska stå. Senare årsmånader hade en bättre ljuddämpare faktiskt. Cagiva? Ja, det är en italiensk cykel som... Det var de som köpte upp Husqvarna. Och det de gjorde egentligen, det var bara att ta Husqvarna och klistra på Cagiva-cyklarna, så fick de ju hela återförsäljarnätet i USA och hela världen så att säga, för det var ganska stort. Så de gjorde ju en jättebra grej där. Så att Cagiva finns bara till 89 i crossformat och sen heter de Husqvarna. Och sen köpte ju BMW Husqvarna och sen köpte KTM Husqvarna. Så nu är det KTM-ägt Husqvarna. Så den här har jag sålt ny till en kompis för länge sedan. Sen köpte jag tillbaka den och haft den att tävla på lite. En 87. Den här åkte jag på en tävling här i förra vintern i varje fall. Och då är du veterancross då? Nej, då är det med bland moderna cyklar. Jag kom 3 i min klass i alla fall, så det går att åka fort på såna gammalt skrot också. Är det roligare att mecka med dem jämfört med nya, eller? Gamla får man förnula lite mer och fundera hur man ska få dem att fungera bra. Så att fjädring fungerar och ja, motor och sånt där, så att det verkligen går att åka på dem. Mm. Så att dagens crossbanor är inte snälla, det är mycket hopp och det är mycket platåer. Det är billigt att jobba på. För bak får vi bara ha 13 cm fjädringsväg. Hjulet får bara röra sig 13 cm och fram 18. Och på en modern är det liksom över 30 liksom både fram och bak. Så att det finns lite mindre att landa med då. Det där är ett specialbygge, den här. Det är faktiskt en Suzuki 500 från 81. Och de såg inte ut så här alls. Utan den här cykeln, den fick jag eller köpte väldigt billigt utav en tjej vars pappa hade fått en cancerdiagnos. Och börjat byggt om, gjort och greja med den här cykeln lite så... Ja, för han har någonting att göra men han var dålig då. Men tyvärr så gick han bort och han ville inte göra så mycket. Så då ville hon att det skulle bli någonting av den här cykeln som han hade börjat med då. Byggde jag om den till det han hade tänkt lite så liksom, va? Och så hela ramen ombyggd, avkortad sving och så för att det ska se ut som en äldre cykel då. Så var väl hans tanke det att det skulle vara en lite korta gaffeln lite och sen hela motorn var svart original på den här och nu då fick jag ta bort all färg och det är lite pyssel. Så gick jag igenom hela motorn då och sen doning den så. Men det här är förlagan till den andra. Den här heter Fire Chief. Ja, i och med att de är gjorda här i brandstation så tyckte jag var lite kul att ha något namn som bara hade med det här att göra lite. Får man göra så här lite, svetsa såna här, lite fästen och grejer då. Sen tanken, den är ju från en moped, en fram, tror jag de för någonting sånt. Men jag ville ha en liten smäcker då så att... Det är faktiskt original skärmar till en sån där Monark som vi stod och tittade på nyss. Jaha. Ja. Har du en Husqvarna där också? Ja, den har jag väl också kört lag-VM på och sånt. Lag-VM? Ja. Lag-VM, det är 4 stycken i ett lag som tävlar. Det måste vara i min klass som är mellan 50 och 60-åringar. Så måste det vara en 250 med och en 4-taktare och 2 valfria. Det här är en 400 så jag kör 400 då. Men så måste det vara en 250 cross med. Och då tävlar man mot andra nationer och det går runt i hela Europa har vi varit tävlar då. Och den här var vi med och vann lag-VM på 2007. Coolt. Ja, det var ganska fint faktiskt. Då var vi i England först, 06 och tävla. Och då lyckas engelsmännen vinna alla klasserna där. För man kör på lite speciellt i kohagar och sånt där på gräs och det är lite udda så att det var de bra på. Men sen kom vi till Sverige år efter och då körde vi i Vimmerby, sandbana är där nere och då lyckas Sverige vinna alla klasserna. Så att det var lite kul. Man får göra vissa saker som ja, att det är fällbara fotpinnar måste det vara och sånt här och att säkerhetsgrejer får man ändra. Styre får naturligtvis göra ett modernare styre som håller bättre och så här. Hjul och sånt där ska vara någorlunda från tiden så att säga. Man får byta till bättre hjul men det får inte sätta på en moderna hjul utan det måste vara trumbromsar och så här liksom som det var. I stort sett ska cykeln se ut som en cykel som kom från den tiden så att säga. Gigantisk cylinder är det? Ja, det krävs lite för förkylning på en sån här. Men de här kan jag tänka mig, de låter härligt. Ja, de låter i alla fall. De låter illa. I och med att det börjar bli mer prat om det här om att det inte får vara så
mycket ljudnivå på tävlingsbanor och sånt där. Så gjorde jag en jätteljuddämpare bara för att prova liksom. Kan man få ner liksom? Men det var inte så stor skillnad för det skramlar så mycket av det här, alla grejer som det vibrerar och skramlar så att det blev inte så stor skillnad faktiskt. Men sen har det ju en likadan här då, fast den här är en 450 då. Men den här har jag inte tänkt åka på, jag tänkte att jag skulle ha någon som kan hålla sig snygg och ren i varje fall. Lite mer finish på tanken på den här. Ja, men om vi pratar om en tank så kan vi kan titta här för att se. Det här har något exklusivt. Den här tanken, den lackade gjorde ordning förut. Och sen skulle jag tävla i Linköping. Och då hade vi ett 50-årsjubileum där. Och då har de bjudit dit svenska världsmästare inom alla crossdiscipliner med motorcykel. Så då satt de där och signerade några affischer och sånt där. Då tänkte jag, ta med mig den här tanken så kanske jag kan få Bengt Åberg som har vunnit VM. Med just typ en sån här tank då med sån här cykeln. Ja, det kan jag väl lösa. Men det kom jag på, då satt ju Hallman där och Håkan Andersson, Rolf Tiblin, Storken. Då fick de också skriva på namnen på de här. Och jag menar, Storken han är ju död idag tyvärr. Sen vi åkte upp till Arne Kring. Han var ju också körde VM och var 2 i VM och sånt här. Så han fick också skriva på. Den här tanken är världens slant. Sen Scott Wallenberg var också här, en amerikan som var här och tävlade. Så att han fick också skriva på. Han var ju fabriksförare för Monark i USA. Så då tyckte jag det var lite kul också då. Och det Karl har gjort själv naturligtvis. Den här kommer inte hamna på någon motorcykel. Nej, den kommer inte hamna på någon motorcykel. Det är jättesvårt för jag menar som Tiblin, han bor i Sri Lanka. Jag menar om man skulle åka runt och försöka få påskrifter av de här annars, det skulle ju vara hopplöst liksom. Och nu Storken är död också dessutom så är det ändå svårare. Så, nej den är en häftig grej. Hade du fler grejer här också eller? Nej, jag vet inte, vi kan nog kika på mitt andra ställe för att se. Men du vet du vad? Då får det vara ett annat avsnitt. Aha. Så att det här kommer att bli världens längsta avsnitt i alla fall. Tusen tack för att du har visat upp dina fantastiska hojar. Ja. Och så på återseende så tittar vi till det du har i nästa garage. Ja, okej. Hej på det! Tack och hej.